Ja, det är klart att när vi har vårt avstämningsmöte, Håkan och jag, som vi hade här sommars efter VM, så dök den här frågan upp ganska tidigt i de samtalen. Då var det ganska klart för mig att jag trivs väldigt bra i rollen. Jag trivs väldigt bra i det här, alltså när vi är runt omkring landskamper, samlingar, matcher med spelarna och landslagsledningen där. Men även i det andra jobbet som är ganska stort också på förbundet, och inte minst närheten där jag jobbar med Håkan i olika roller. Så att jag tycker att jag känner mig trygg i det, och jag trivs och känner också en jäkla hunger och de tuffa utmaningar som kommer och så vidare. Och då känns det väldigt bra att kunna redan nu titta 4 år framåt och liksom ha en uthållighet och en långsiktighet i tänket. Så att det tycker jag känns jätteroligt. Så det var ganska givet att vi kom överens ganska snabbt här och titta framåt. Så det är roligt. En fantastisk sommar såklart, och du har gjort det här landslaget folkkärt igen, känns det som. Vad har du fått för reaktioner när du har varit på semester hemma i Sverige? Det sånt där är så svårt att ta till sig att man har gjort något, utan det är vi tillsammans som presterade bra. Men mottagandet har ju varit enormt roligt att få. Så är det många som varit jättepositiva och glada och tackat och sådär. Det är kul. Det är klart att det är värme när människor är snälla mot en. Och sen samtidigt så är det ju fantastiskt att ha ett jobb där man faktiskt kan konkret glädja så många. Så jag är både tacksam och glad för det. Vad har du själv gjort på semester? Jag började med att ha en vecka hemma faktiskt där jag försökt beskriva. Bara komma tillbaka efter 48 dagar. Bara komma tillbaka till normala rutiner. Liksom att gå och handla, gå ut med hunden och tvätta bilen och klippa gräset. Och alla de här vanliga grejerna. För att man är liksom i en total frånvaro av all vanlig verksamhet. Så det började med. Och sen så har vi träffat lite kompisar och vänner. Och utvärderat VM och tittat framåt och jobbat lite. Så det har varit en bra sommar. Och nu har du tagit ut Robin Quaison, Ken Sema och Sam Larsson som nya namn här. Berätta lite grann om de tre. Man kan väl säga att alla tre, alltså Sam och Ken har ju varit med tidigare. Robin har varit uttagen men fick tacka ner på grund av skada då. Så att de har funnits med i resonemanget hela vägen fram till VM, och därför är det jätteroligt att kunna ta med dem nu och titta på dem. Jag tycker samtliga tre spelare har ju offensivt intressanta egenskaper, och så det ska bli kul att ha med dem och jobba med dem. Och Ola Toivonen har tackat nej. Kort, berätta om det också. Ja, alltså Ola väljer ju att kliva av, och det är ju som det är. Det är som jag uttryckt tidigare, när spelare väljer att kliva av. Alltså, de själva tänker ju igenom det här och de vill ha det. Jag försöker varken övertyga eller övertala någon. Jag kan ju bara tala om att jag tycker att de har gjort det bra. Ola har gjort det bra hos oss, men beslutet måste vara hans. Och känner han då att på det här sättet så har jag respekt för det. Och då får vi gå vidare utan Ola. Han har gjort det väldigt, väldigt bra, så jag är jättetacksam över de här 2 åren vi hade tillsammans. Där han verkligen bidrog på många sätt till de framgångar vi har haft. Är du förvånad över att så många valde att fortsätta? Man kan ju tänka sig att Marcus Berg, Micke Lustig, Seb Larsson, Andreas Granqvist kanske skulle lägga av. Jag pratade till exempel med ett flertal spelare som också trodde det där, liksom, men att de blev glada att de här äldre fortsatte. Jag har nog inga förväntningar på det sättet, utan det jag gjorde var väldigt tydligt att hur min syn var. Det är ju att har man spelat med kvartsfinal i VM och spelat från start som de här spelarna du nämnde gjorde, så är det klart att jag tycker de är tillräckligt bra att vara med i en landslagstrupp nu. Det var liksom det jag sa på fråga från dem, och så är det. Men sen samtidigt återigen, de måste själva, och känner de den här hungern och känner de den här drivkraften som krävs. För det krävs ganska mycket. Alltså det är jätteroligt klart att vara landslagsspelare för fotboll, men det ställs också krav på en. Det är datum när man istället kan vara hemma med familjen och man kan ta det lugnt, och det är oftast uppehåll och sådär. Så att det ställer rätt stora krav att åka iväg. Men det kan de bara själva värdera. Och när de har värderat det och kommit fram till att ja, jag vill fortsätta vara med, så tycker jag ju det är positivt. Så att jag har liksom inte gått och förväntat mig att de skulle säga ja eller nej eller någonting, utan jag talar om vad jag tyckte och sen får de själva ta ställning. Hur ser du på tiden som kommer här och vad gör du fram till matcherna? Nu är det ju bara några dagar där vi ska ladda och vi ska slutföra våra tankar kring genomgång och så vidare. Och sen ska det bli roligt att träffa spelarna på måndag. Det är ett ganska abrupt avslut efter 48 dagar tillsammans, eller 47 dagar så skildes vi. Och jag har haft telefonkontakt med alla spelare och haft utvärderingssnack och så vidare. Men det ska bli helt roligt att träffa många av dem igen, och även de här andra då, de 3 nya. Så det ska bli riktigt roligt på måndag, då drar vi igång igen.